Dag 6 har precis tagit sin början och vi sitter här i bil. Vi ska ner till restaurang Korallen eller hotell Korallen och käka lite frulle på stans bästa ställe. Lena och Micke visar vägen. Jag har knappt ens hunnit vakna. Jag har fortfarande kvar whiskyrösterna, men vad är det när man får frukost? Så är det ju. Ja då, vi har kommit in här på hotell Korallen. Ja, det kan man väl säga. Ska avnjuta kanske resans bästa frukost hittills. Det får vi se. Jag börjar med äggröra och plättar. Och sen så har vi även lite rejäl grund här med havregryn faktiskt. Lite fröer och annat bös som är riktigt. Så vi startar där så får vi se om jag kanske trycker en macka till också. Vi ska väl hem och packa ihop oss och sen bege oss någonstans som inte är söderut. Och Micke och Lena de kölar oss som bara helsike. Det är underbart. Och så kör oss närmsta självmakt där vi kommer att lyfta oss vidare. Så får vi se vart äventyret tar oss härnäst. Ja. Tjenare! Vad ska ni göra? Vi är på väg mot Jönköping. Jag ska upp på Vetlanda. Vetlanda? Vart ligger det? Rätt. Ja, Vetlanda. Du kör Vetlanda. Ja, det är mitt på vägen. Ja. Vad heter du? Andreas. Tjena, Robin. Vi har alltså hamnat med en riktig black metal-kille. Religion är som en kuk. Det är skitkul att du har den. Det är kul att du tycker om den. Men tryck inte den i halsen på människor som inte vill ha den. Det är grejer. Jag tycker det är Ganska logiskt faktiskt. Vart är ni på väg? Vart är det? Tranås. Tranås? Vad fan är Tranås? Linköping. Får man ta en kik in i bussen eller? Ja, det ser för jävligt ut. Ja, jag var beredd på värre kan jag säga. Typ hela campingen har varit där inne i helgen. Funkar köket då? Ja, jag har inte provat det. Jag har inte haft det så länge. Hur många har denna kapacitet för då? Vi får åka 9 pers. Alltså? Det är ju sängar för 8. Ja, vi har tagit oss 10 mil. Nordväst Mot Jönköping. mot Jönköping. Och vi är i Vetlanda med Andreas här som kör oss. Så kan man få mat här på Sibylla. Vi har ju då fått möjligheten att åka i en stor röd bil till Tranås, men det är inte riktigt det vägen vi vill. Nej. Men det är ju ett coolt fordon, så vi tänkte att vi kör en sten, sax, påse om det. Kebabtallrik. Vinner Hugo. Två kebabtallrikar. Så åker vi till Tranås. Ja. Om jag vinner så lyfter vi vidare. Ja. Så att vi kör, är det första eller? Första då. Ja. Så 1, 2, 3. 1, 2 på 3. 1, 2. Ja. 1, 2, 3. Ja, det blir Tranås så. Busschauffören, busschaufför, Det är en man med jättekuk. Eller? Ja, det är Till Tona, till Medusa så åker vi ut från Sibylla i Vetlanda och det finns inga säkerhetsbälten i det här åket, men vi har ju hjälm. Ja, det är Det är viktigt. nog huvudsak. Jag köpte den för typ 3 veckor sedan. Jaha. Och sen, men då funkar den inte. Sen har vi hållit på med den i 3 veckor. Och nu rullar den alltså. Jag tycker det ser schysst. Hur mycket har ni gjort renoveringsmässigt inne? Vi har målat om hela taket och allting där bak. Ja. Lagt golv där. Vetlanda bakom oss och är på väg mot Tranås med Mirsa här som är vår busschaufför för tillfället. Ja. Och sen får vi se vad som sker i Tranås. Ja. Man kanske kan få hänga på någon Men vi grabbar har här. hittat några riktigt schyssta grabbar här. Lastbilschaufförer och bergsprängare
svetsare och snickare. Så att jag tror vi är bra sällskap. Tycker jag. Ja. Tycker jag. Kör med öppen dörr också. Vi ska inte nämna vilka de här grabbarna är. Det är lite stökigt i den här lastbilen, eller bussen, men det får man ju ta. Det är göttigt ändå. Vi fram till att Johnny här har ju gjort en låt som vi ska spela alldeles nu. Dra den historien om låten. Ja, min bror Tommy, säsongsarbetare i Sälen gjorde han. Och då är man ju deltidsalkoholist. Ja, det är man ju. Och han klagar alltid på att han är bakfull och sleten och liksom sådana grejer över och Snapchat och andra sociala medier. Och min far, han jobbar liksom 16 timmar om dagen, 7 dagar i veckan. Han klagar aldrig, så han började kalla min bror för jävla sosse. Jag spelade in det här en gång när han sa det. Och fick idén, bara fan, vi gör en låt om det här, det är en rätt rolig grej. Jag släppte det på YouTube, så blev det en rolig grej och delades runt. Då ringde Spin Up Record och frågade bara, fan vill ni släppa den här låten i en annan version? För det är ofta sådana här skojlåtar som blir lite stora, typ som Det drar och fan. Ja, men det kan väl jag, typ, tänkte jag, och Vincent var också på det, och han har alltid drömt om att liksom bli musikproducent. Jag tyckte bara det var en rolig grej. Så skrev vi på ett kontrakt då över nätet. Vi hade aldrig träffat dem eller något, och så fick vi en viss procent av hur mycket vi drar in då. Första månaden kom det in 16 000. Och så fortsatte det, och då var man ju student, man hade 1050 spänn i månaden, man knegade lite vid sidan av och sen festade man. Men det var ju liksom soft. Och så kom det ju då att antingen måste vi betala en avgift för att behålla låten på Spotify efter nästan ett år då. Eller så måste vi släppa en ny låt. Det gjorde vi, vem fan vill vara sosse? Och då... Hur gick det med den då? Den slog ju ännu hårdare. Oj! Och bara spreds ju som en löpeld. Och sen har jag varit iväg på typ, när Will Sparks har varit i Sverige och giggat, och det är ju en ganska stor DJ. Från Australien. Och han spelade ju min låt då, fast utan vokabulär eller vokaler då. Då spelar vi Johnnys låt här då, jävla sosse. Ja, nu kör vi. Och det heter gimmick track, gör det. Den är enformig. Det är samma grej hela tiden. Nu måste ni tagga till här i droppen. Jävla sosse. Ja, jag tycker det är bra. Ja, det är fint. Det här är fint. Alltså tagit oss från Vetlanda till Tranås. Och vad har vi här i Tranås, killar? Finns det något sevärt? Rondellen. Ja, rondellen då. Vi får kolla centrum här, och vad Storgatan har vi hört finns det. Det är Sveriges längsta storgata, ska vi säga. Är det så? Ja, det vet jag inte, men... Vi får alltså, då ändstation för den här bussen var Tranås. Vi är på ett industriområde i ett garage och... Sommens transport, va? Jajamän. Och vi är på väg ikväll till Lerum, tydligen, med en av grabbarna här som ska iväg. Pitstop i Adelöv. Och sen vidare till Lerum tydligen ikväll. Så att det blir en hel dag på on the road, så att säga. Ja. Rätt svårt att hitta lift här. Ja, fan. Johnny skjutsar oss vidare till Göteborgstrakterna. Ja, Oss bara för några minuter sedan nästan. Ja. Och nu har vi hamnat i Adelöv. Precis. Där vi bara ska käka en liten macka och kanske en kaffe innan vi puttrar vidare till Lerum. Automat borgartorg. Träffa Johnnys mamma. Robert. Hej! Hugo. Tjena Hugo. Hallå, ja! What's up, dogs? Snyggt! Perfekt. Då tackar vi för kaffet och för mackor och Sällskapet och för tröjorna. Trischerna. Ja, då har vi haft ett litet pitstop här på Borgartorp hundpensionat. Tyckte nog det var kul, var väl lite skeptiska till en början, men så är folk lite skeptiska i början och det tar en stund innan man vinner över folk, men det har ju alltid funkat. Mm. Och det blev lite som en dag som vi ville idag, att vi skulle ta många mil och
Nu har vi egentligen tagit oss bara 2,5 timme hittills. Nu ska vi åka 3 timmar till tror jag va? Ja. Så att vi är on track skulle jag säga. tar oss inte så långt norrut, men vi tar oss ju till västkusten nu. Västkusten som man Västkusten. också kallar den. Exakt. Kör vi. Så. Sådär ja. Går vi här i Gränna. Och vad är Gränna känt för? Polkagrisen såklart. Det är alltså polkagrisens födelseort och vi ska gå in här på en liten polkeria eller vad man kan kalla det. Ja, får man nu provsmaka en nybakad polkagris. Det här låter någonting. Det låter som något för oss. Där, nu har vi landat i Gränna, polkagrisens huvudstad eller Mecka. Och vad heter du? Simon heter jag. Simon. Jajamän. Kan du berätta lite om polkagrisens historia? Ja, Amalie Eriksson, hon finns på mittersta tavlan här, mitten över kassan. Hon startade med detta på mitten på 1800-talet. Hennes man gick bort väldigt tidigt när de fick deras första dotter. Så att på den tiden var det männen som drog pengarna, så hon var tvungen att försörja sin familj. Så då började hon mixa lite med vatten, socker och ättika då, så att polkgrisen som har en pepparmint var som medicin för att hennes barn fick röda hundsjukan då, så att det var faktiskt till som medicin först. Och allt började med då att gamla riksrätten här gick i de gröna. Alla polkapojkar och polkapinglar som detta var ute och sålde på gatorna. Ja, och sen 1859 så kvinnor fick inte driva företag på den tiden, så 1859 så skickade hon ett brev till magistratet i Gränna och hon fick lov att driva ett företag då, som sedan dess har bara blivit växt sig större och större för varje år som går. Men detta var alltså grundaren av polkagris? Grundaren, ja. Och polkagris, namnet vet man inte heller var det kommer ifrån riktigt, för hon skrev aldrig ner något, Amalia, som hon hette, men polka var ju en dans och gris är ju ett småländskt uttryck för något gott man får till efterrätt. Så man tror att hon tog med sig upp polkadansen på berget och så fick man en gris då. Polkagris, man vet inte riktigt. Och så. Men det kan ju vara rimligt. Ja, det är något. Så. Simon här visar ju sig vara en riktig expert på polkagrisar. Vilken är din favorit? Min favorit är ju Coca-Cola-smaken. Men sen har vi det nya nu med alkoholsmaken här då. Det är ingen alkohol i då, men... Det här tycker jag är intressant, för man brukar säga när man tar en whisky att man tar en pinne på kvällen. Här har vi en pinne. Här har vi typ en riktig whiskypinne. Ja, precis. Intressant. Så det här är lite nyare då. Så där kan vi typ rekommendera... Mojito. Jordgubb champagne där tycker jag är väldigt god. Ja. Sen, nu har jag ju fulla bagare med, så det är ju riktigt gött. Men det är ju skitkul att du får också testa göra smaker och så. Det är skitgött. Vilken har varit din liksom mest framgångsrika smak? Nej, alltså jag inte, alltså... Det är ju när vi testar smak så gör vi bara den här skitgrisen. Och nu var den tom i hyllan så att jag har inte kommit på så. Det var så bara det är lite som en så här dagens typ? Ja, precis. När den är tom så gör vi något, så vi har ju testat de flesta. Vi har testat bland annat tacosmak, så hällde vi tacopulver. Men det var ingen hit. Den slängde vi faktiskt. Var ju tvungna att göra. Men vi har ju testat det som blivit framgångsrika då liksom. Ja. Så du har kommit på denna smaken alltså? Ja, jag kom på den då. Jag prövar en skitgris, ja. Det passar ju dig! Ja, inte skitgris. Smaker som violakrits och blåbärslakrits har ju kommit fram via skitgrisen och de har testat så. Robin han har ju inte bytt kallingar på 6 dagar. Så han är ju en riktig skitgris. Jag tror jag testar en mojito. Jag gillar det. Ja, absolut. Det här låter ju lite som att det här låter lite sneaky, men vi har ju han som vi åker med. Kan vi få ta en polkagris till han med som vi åker med? Ja, men alltså ni kan få med en kasse. Ni får ta ett på det. Nu jag har ju tagit många här nu. Jag har tagit 6-7 stycken. Fick ni med min personliga favorit då? Den måste jag med. Okej. Cola-smaken. Ja just det, den tror jag Johnny gillar. Originalet då måste ni också ha med. Ja. Det är klart.
Ja, tack ska du ha. Tack så jättemycket Simon. Ja, tack själva. Kul att du... Hur kan man följa nu då? På... Sociala medier, göddigt ändå. Vad sa du? Göddigt ändå. Göddigt ändå. Eller så söker du på hashtaggen snyltresan. På Instagram. Jag då lämnar vi Gränna efter ett väldigt kvickt besök med ett par som polkagris i hand. Jag har en häxskål. Och jag kör på en mojito. Skitgod. Det finns ingen rim eller reson i vår resa här genom Sverige, utan vi följer lite vindens väg. Ja. Det gör att det tar lite längre tid, men förhoppningsvis så får vi ut mer av resan ju längre den blir. Nu har vi landat i Lerum och ska in och käka lite pizza. Det är ju ändå söndag. Ja. Jag kan inte bestämma mig alltså. Mycket. Ja, de sväljer då. Ja, kan jag göra. Det säger vi om ett varvbrott. Kan inte göra det svårare än vad det är. Nej. Båda till alla. Då är vi framme på Aspen camping där vi kommer spendera natt med vår nyfunne vän här, Jonny. Ja, det tackar vi. Jag ska in och hämta nyckeln så kommer jag alldeles strax. Det är bra. Tänkte väl egentligen att ni var kriminella på något sätt. Sa du? Precis på... Tjena! Hej! På mitten utav... Malmö, säg hej till kameran. Hej! Hej! Vad heter du? Wojtek! Wojtek! Härligt! Jag heter Hugo. Jag heter Robin. Pendlar du då eller? Åker du upp och ner med bil? Hemma? Hemma? Mm. Ja, okej. Härligt. Ja, vi spelar in film här. Härligt? Ja. Vi fortsätter väl va? Ja, vad vi insåg var ju att... Nej, Tyvärr. inte röka. Nej. Och till... Väntar ni telefonen nu? Sa du? Ja. Yes. Kommer ni vara länge här eller? 10 minuter. Jonny då? Denna dagen har för mig varit... det har gått så jäkla smooth liksom. Och ganska fort också tycker jag. Så även fast vi har suttit 39 mil har vi kört idag. Eller åkt med då. Så att det känns ändå som att det har gått fort. Ja. Och vi har verkligen käkat... Idag har vi ju frossat. Ja, snabbmat liksom. Sibylla och En stadig frukt. hotellfrukost och pizza. Och polkagris. Så idag har vi också fått, jag har fått den här tröjan för jag slarvade bort min tröja på midsommarfirandet. Så jag fick den här bak i morse. Vi har fått varsin t-shirt Ja. på deras initiativ. Ja, Borgartorps hundspensionat där, av mamman där. Och ja, som jag sa innan, man blir mer och mer taggad på att göra den här dokumentären så pass, vad ska man säga? Alltså, Utförlig. ja, vi vill ju på något sätt bidra för all den hjälp vi får. Och med bidra så menar jag liksom att kanske slå ihop på fördomar, kanske inspirera andra till att göra något som de velat men inte vågat. Precis. Och kanske bara bidra till en lite snällare värld. På vilket sätt Öppnare värld. Ja, på vilket sätt det en kan ta sin form. Liksom. Ja.
Men vi känner ju hur mycket glädje och kärlek som helst. Ja, Varenda dag. Ja, det är jätteinspirerande. Ja. Vi har gjort vår längsta dag, 39 mil och snyllt 978 kronor. Så att vi är uppe i snart 100 mil och över 4000 i totalt snylt. 4110 kronor. Stay tuned. Ursäkta, kan jag lappa nu för att